Hej och varmt välkomna till dagens livesändning. Jag heter Katja Riese-Karlqvist och driver mäklarfirman Homenet Spain här på Costa del Sol. Och idag befinner jag mig i vackra Lima Arena. Och Lima Arena, det tillhör en kommun som heter Ojen. Och det är fantastiskt vackert. Det är sånt lugn, det luktar gott från ekträden. Och här finns fantastiska vandringsleder. Och utanför Ojen så finns det också, man kan gå längs med floden där som är super mysigt. Så att, och rakt ner här från Lima Arena så kommer man ner till Elvira. Och Elvira är ju känt för sina fantastiska stränder och väldigt trevliga beachklubbar. Till exempel Nikki Beach har ni här nere. Och det tog mig bara, ja vad tog det, 6-7 minuter att köra hit. Så att det är inte långt. Men det är klart att man behöver en bil för att komma ner till havet i alla fall. Så finns det lite restauranger här runt omkring. Det finns en stor tysk skola här. Och det finns också en tennisskola som tydligen är väldigt populär. Så här är mycket av den typen. Det är naturen och sen finns det 2 eller 3 restauranger och någon bar också. Så att det är för dig som gillar den här stillheten, en vacker miljö och underbar utsikt. Så jag ska vända på den här så ska ni få se. Hela det här komplexet är det samma designer till som Puente Romano, om det är någon som känner till det. Det är ju det allra finaste nästan nere vid kusten på Golden Beach utanför Marbella. Så det är samma stil man har byggt här och det är byggt också på 90-talet, 91-93 konstruerades det här komplexet. Så det är fantastiskt faktiskt. Jag vet inte om det går att se riktigt allting, men vi ser alltså bort mot bergen i Mijas, Fuengirola stad och sen rakt ner här. Så man kör över alltså betalmotorvägen och går en bra bit ner där. Men som sagt, det tar inte mycket. Det är 5 kilometer. Och då kommer man upp till något helt annat. Kolla den här terrassen, va? Det är ju här man lever. Eller hur? Så att jag började som vanligt här ute på min favoritplats. Jag går bort här så kan vi se lite mera. Här borta. Och alldeles i närheten här har ni också La Cala Golf Resort. Med 3 18-hålsbanor. Så att här finns väldigt mycket av den varan runt om hörnet här. Stor och bra uteplats är det här. Man kommer in i en liten hall och det är inte alltid det finns en liten hall än, så det ska man vara glad för. Här kan man hänga av sig. Det är några trappor hit, det är nog 10-15 trappsteg ska man komma ihåg. Det finns inte heller något garage men det är inte så att det är speciellt svårt att hitta parkering. Det är ett gated community så det är enkelt att ställa sig här på gatan. Det här är vardagsrummet alltså. Och som ni ser så har vi integrerad aircondition. Och fantastisk utsikt. Det är verkligen så magiskt vackert. Det här har de renoverat köket. De har gjort om det lite grann. Det är snyggt och modernt. Det finns inga hinder om man skulle vilja ta ner den här väggen och öppna upp då ut mot vardagsrummet. Det kan man absolut göra. Tänk att stå där och laga mat och titta ut över kusten. Men det här är nytt och modernt. Här var tidigare en vägg som delade av här till tvättstugan. Men nu har man valt att integrera det. Och man har istället då snyggt byggt in här tvätt och tumlare. Så att här har man gjort så här. Det är väldigt fint allting och väldigt gott om förvaring överallt här. Och en stor och bra kyl och frys med vatten och is också. Fortsätter vi in så har vi ett gästrum här till vänster. Också såklart utgång till denna ljuvliga terrass. Och bra med garderober. Det är väldigt luftigt här inne. Och ljust och fint är det. Här kan man nästan också trycka in en hel familj, det är stort. Här har vi en liten garderob, eller den är faktiskt inte så liten, den är ganska så djup för städgrejer och annat man kan ha. Det är väldigt praktiskt med det. Här är då gästbadrummet.
Det ser likadant ut faktiskt som master badrum. Det är stort med två dubbelsinkar eller handfat. Och så har man då en liten sliding door in till toaletten där. Och det här är det här gråa klassiska marmoret som ju är som vanligt här i Spanien. Och det är väldigt lätt att polera. Man behöver bara fylla i skarvarna lite här så får man det glänsande tjusigt igen. Och sen har vi ännu mer lite garderober här. Och sedan kommer vi då till master bedroom. Men här har man då bytt lite plats. Man har ju säkert flyttat in när det kommer barn och barnbarn kanske som behöver lite mer space. Här får ju verkligen plats en hel familj. Och underbar utgång här också till terrassen ju. Och bakom badrummet här. Som jag sa, väldigt likt det förra. Och det är ju väldigt enkelt med att byta ut badkaret om ni hellre skulle vilja ha en dusch. Och sen har man ett väldigt bra förråd här. Här står alla golfklubbor och lite andra grejer. Men det kan man göra om till en walk-in closet om man vill. Eller så har man det som ett förråd. Och det är ju alltid välkommet med lite förråd. För här är ju som sagt ganska bra med garderober innan där. Och här har man då satt upp lite såna här byråer istället då. Ja, så den här vackra lägenheten ligger alltså i La Mairena, strax ovanför Elviria. Och här är gott om uteplatser och det har jag sagt förut att tänk på uteplatsen. Det är där ni kommer spendera mesta tiden. Och det här är en vacker och lugn miljö är det här verkligen. Ja. Så här ser den ut. Begärt pris är 329 000 euro för denna. Och de här sitter nu fast. Jag tror att de var i Belgien och där får man inte lämna. Så just nu kan de inte göra så mycket åt det. Men de lyssnar på bud, det vet jag. Men det är inte några sådär. Jag pratade precis med mäklaren som jobbar i La Mairena. Så att de har aldrig haft så mycket att göra i sommar som denna sommar. För folk kunde ju röra sig fritt här under lockdownen. Till skillnad från kanske när man är på kusten och inte vågar gå ut. Och sen bara ha den här uteytan här. Poolen ligger ett par tre minuter bort. Jag kommer göra en separat video på den. Så att ni kan se det sen om ni skulle vilja. Fantastiskt fint poolområde. Och man har direkt utgång till restaurangen här i området också. Så att, tack snälla för att ni tittade idag och glöm inte bort att jag är en förlängd arm här på kusten om ni vill ha hjälp med någonting. Vi hörs snart igen. Ha det så fint. Hej då!